God morgon, god morgon. Och där har de, ni ser den här grejen springer iväg. Men god morgon och välkomna till en ny vlogg. Och idag är det, jag tror det är 19 eller 18, men det är den tisdag. Och jag ska återigen köra en liten streak med öppna donken igen. Liksom man bara, yay. Och jag orkar verkligen inte, liksom jag går upp 4:30. Och somnar typ 2-1-ish varje natt. Liksom, då blir man ofixad så här. Så att ni får ta som det är. Det är insidan som räknar, säger man ju, hör nej. Men nu lyssnar jag på Lana Del Rey. Och jag är på väg till spårvagn. Jag ska ta mig till jobbet där, så jag måste byta till buss. Men jag är på väg. Och det är skönt. Men det är bara så jobbigt för det är så tidigt på morgonen. Och jag orkar inte för att... Ja, man är trött och så. Och det blir så stressigt ibland, för man är bara två som öppnar. En som öppnar service, alltså kassan, och det är en som öppnar kök. Och det ska man klara sig på. Jag önskar att man hade varit tre öppnare. Men ekonomin måste gå ihop. Så ja, nu är jag på väg för allting i spårvagn och... Jag har lite varma mackor till frukost. Som jag sagt så är ju varma mackor godare. Jag vet inte varför, men det var väl jag tycker. Så fort man värmer en macka så blir den väldigt mycket godare. Eller bara på. En varm Nutella-macka kanske inte är så jättegod. Det var så kul. För att det är så dött. Liksom. Det är jag. Och en till som är på hållplatsen där bort. Som har bara dött. Är vid jobbet och på spårvagnen så känner jag bara någon tog på mitt huvud. Och bara, vem fan tog på mitt huvud? Och det var lilla Emily då. Så henne träffade jag på spårvagnen för att hon ska tydligen till Kolmården och jobba, för hon jobbar ju där. Man bara, nymys. Men ja, jag är på väg till jobbet och jag ser Isabels bil på personalparkeringen. Eller jag tror personalparkeringen, alltså det är typ där alla personalparkerar. Men det står inte personalparkeringen någonstans, alltså det är fett oklart. Men jag har inte brytt mig för att jag har ändå ingen bil. Men jag är på väg till jobbet och jag är inte så jättetagg, men jag ska jobba med Isabel och alla gillar Isabel. Men dock, alltså det finns ett, jag vet inte om ni hör, men på taket av jobbet så finns ett fiskmåsbo och ja, den där fiskmåsföräldrarna försöker typ mörda oss ibland för det och typ skydda sina barn och bara nej, sluta döda oss inte. Men nu ska jag jobba. Vi hörs antagligen på rasten, annars så hörs vi när jag kommer hem. Ja, men nu har jag jobbat klart! Har det gått bra, Isabel? Det har gått jättebra. Ja, så det har gått bra. Det har varit mycket människor, det har varit jättebra. Men det gick bra att öppna. Alltså, det var så jävla lugnt när vi öppnade. Det var skönt. Nu tycker hon typ att jag är en idiot som sitter och pratar med mig själv här med en kamera, men... Nu ska jag åka hem och hon skjutsar mig, så jag är jätteglad. Så vi hörs lite sen. Puss, puss! Så... Nu har jag precis kommit hem från jobbet och Isabel, som ni såg, var så underbar och skjutsade mig. För vi öppnade tillsammans och det gick faktiskt ganska bra. Så det var väldigt lugnt, som jag sa. Jag hade inte så jättemycket att göra, men det kom lite såhär BOOM! Mycket. BOOM! Mycket. Annars var det lugnt. Så liksom, det var en ganska bra stängning, tror jag. Alltså jag vet ju inte riktigt vad en bra stängning är, men... Jag tror det var bra för oss på min stängning, liksom. Så nu är man lite trött och liksom, jag stod i boppen hela dagen. Och boppen är typ allfriterat, som chili cheese, nuggets, vingar, wraps och sallader och så. Och jag har inte stått där på jättelänge, så folk bara, går det bra, går det bra, går det bra, går det bra? Och jag bara, ja. Jag hade typ en sak att göra. Packa en fyra, de bara, går det bra, hinner du med? Och jag bara, ja. Fast en sak aldrig kommer förstå det typ. Det saknas typ alltid saker. Jag bara, jag väntar på en sex, jag väntar på chili cheese, jag väntar på nuggets. Man bara, men jag har packat allt. Hur kan du vänta på något liksom? Folk, antagligen så tar ju folk, vi är så ljuger folk vad de väntar på. Men jag vet inte. Det är lite så här, det är som det är. Men jag har kommit hem och jag har fått några paket från Ebay. Det
din framtid. Det jag ska göra. Vi har shoppaloss. Eller shoppaloss kanske inte, men några nödvändiga saker. Och sen kanske det råkar bli några onödvändiga saker. Men som sagt, det gick bra att jobba. Jag jobbade 06.15 till 16.00. Som har varit lite trött. Och så, men det har gått bra. Men sen så satt jag och Isabelle på kontoret och vi satt och waste mat och satt och diskuterade medan hon gjorde sin laguppställning för nästa arbetsdag och så. För Isabelle är ju arbetsledare. Så ja. Så där och satt vi på kontoret och hade lite mys. Men ja, nu ska jag bara öppna paketen och ta lite lugnt och så får ni se sen vad som händer för att jag tror inte det blir så mycket, men det har fallit varit att jobba som jag sagt. Och det gick bra. Nu är det bara två öppningar kvar, sen är jag ledig 2 dagar. Och då under mina resedagar så ska bland annat jag och min familj åka till jag ser Vadstena, visst jag ser Vadstena. Men Vadstena låter bättre att åka dressin. Och vet ni inte vad en dressin är, så kan ni alltid googla upp det. Så vi kanske kan visa en bild här. Men det får ni se. Den som kollar, den får se. Nej, men vi får höras. Puss, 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 puss. Sen så har jag fått råka höra att det kanske eventuellt kommer bli några tråkiga nyheter på jobbet framöver. Men ingenting är fastställt, så man får se hur det blir. Men om det blir som jag har hört, så kommer det inte bli kul att jobba längre. För att då kommer en av favoritpersonerna försvinna. Verkar alltså puff iväg. Och den enda personen som får mig typ att stanna för att typ är den bästa på hela jobbet. Alltså liksom den mest underbara personen som finns. Och bara, lite tvek på den, men jag öppnade mina eBay-paket och 2 sakerna är trasiga. Alltså de är typ av på mitten, man bara. Så nu måste jag ta reda på tag i detta och försöka få nya, för liksom man bara, jag måste ha hela produkter för att liksom nu går det inte att använda den för att 2 delar. Om ni vet vad det är så får ni lista ut det. Annars så vet ni inte vad det är så får ni lista ut det också. Men om ni vet vad det är så vet ni vad det är. Då behöver ni inte lista ut, men ni förstår. Alltså det går inte så bra för mig. Liksom man sover cirka 3-4 timmar som max när man öppnar. I alla fall jag och vem brukar somna en timme? Ja. Och jag ramhundra om, men nu sitter jag och kollar typ på datorn och chillar och lite YouTube och så, bara ta det lugnt. Jag ska snart äta också, men kolla lite på datorn och så, bara ta det lugnt. Vakna i nyss. Jag ska äta snart. Annars händer det inte så mycket. Tror jag börjar bli sjuk dock för att jag börjar få ont i halsen, men vi märker vad som kommer hända skall. Jag ska ner och äta nu för mamma bara, mat, ät. Och jag bara, okej då, jag äter väl då. Vet du, jag blir inte så hungrig typ, jag typ. Jag vet inte, alltså typ när jag jobbar mycket så liksom försvinner typ hungerkänslor ibland, så att jag ska väl äta så mamma blir lycklig. Så syns det snart. Alltså jag märkte att jag vloggar ju alltid på auto och då blir man så orange. Eller kanske bara mitt intryck, för innan jag trycker på inspelningsknappen så ser jag ganska bra ut. Men sen bara kommer det här bara vara orange. Men nu sitter jag här och precis ätit korvstroganoff och makaroner. Det var jättegott så. Men också sett på nyheterna. Alltså jag kan inte förstå hur världen är så där. Liksom den är ju typ fuckad. Liksom vad man ska, liksom världen är förstörd, liksom vad ska man göra? Liksom det är alltid så här våldtäkt, mord och terror. Partiledare, regeringskaos, alltså det är alltid någonting som spår åt helvete. Och det är liksom bara, kul, varför kan vi inte bara leva i en fin värld i harmoni, där kärlek och respekt och det här. Men det kan vi inte, och jag förstår inte varför, för folk måste bara spåra och kaosa, tyvärr. Men nu ska jag ta del av min mat, kommer för lite för mycket mat. Och fortsätta se på Amir och så.
Jag skulle typ avsluta vloggen när liksom jag är trött. Jag har inte så mycket att göra. Jag ska typ duscha och bara ta det lugnt. För som sagt, jag har inte så mycket att göra. Sen ska jag duscha, jag ska plocka ögonbrynen. För liksom jag har inte plockat mina ögonbryn på typ kanske typ 3 veckor. Och de bara... Det som inte går, jag skulle spela in några videor. Jag skulle fylla i mina ögonbryn. Och jag bara... Vad ska jag gå efter? Alltså typ... De bara... Nej men, nu ska jag säga tack för att ni följde med denna vlogg. Och hoppas ni har en fin onsdag, för det är ju, eller torsdag, eller vilken dag ni än ser på detta. Så syns vi någon annan gång i nästa video, eller föregående video. Så ha det så bra, så hörs vi. Puss, puss, hej då.